Jag har fått mycket skit för att jag svär så mycket. Kanske med all rätt. Jag vet om att jag svär skitmycket. Och jag gör det för att jag tycker det är så skönt att förstärka en känsla, ett uttryck med en svordomar. Jag vet att det kan låta obildat och puckat. Jag tycker det är lite konstigt det här med svordomar. För vi säger jävlar, helvete och fan, och alla tre refererar till djävulen, alltså helvetet. Och motsatsen till svordomarna då är ju motsatsen rent religiöst också, nämligen himlen och Gud. Och himmel vad vacker det var. Och Gud vad trevligt det här ska bli. Så det har ju bara med kristendomen att göra. Och jag som ateist tycker det här är skitlöjligt. Så att jag ser inga problem med att svära egentligen. Men jag ska för de som har klagats skull försöka skärpa till mig just idag. Nu är vi på Lindö säteri i Vallentuna kommun. Inte särskilt långt från Upplands Väsby. Och från Upplands Väsby så kommer ju faktiskt värsta tigen, bangar aldrig för fight, kungen av Kungsan, Paolo Roberto. Och på den här gården, Lindö, så föds ett litet gossebarn den 11 maj 1762. Vid namn Jakob Johan Ankarström. Och det här lilla gossebarnet skulle ju växa upp och bli en mindre sympatisk människa eftersom han slutade sina dagar som kungamördare. För ungefär 30 år efter hans födsel, nämligen i mars 1792, då beslutade han sig för att klä ut sig, som alla andra gäster förstås, på den maskeradbal som kung Gustav III anordnade på Stockholmsoperan. Och han gör det så väl så att han får med sig en pistol in, och med den så skjuter han kungen i magen så att kungen dör några dagar senare på Stockholms slott. Otroligt sorgligt, och för det här så fick ju han då springa gatlopp, och jag tror han steglades och avrättades uppe på Galgbacken som är nuvarande Hammarbyhöjden i Stockholm. 11 maj, det är också en sorgens dag. För den 11 maj 1981 så dör ju en av våra största musiker någonsin. Bob Marley, Robert Nesta Marley, i cancer. Rest in peace. Idag känner man sig smidig som ett kassaskåp med både dunvantar och tjockjackan på. Men det är faktiskt vinterns kallaste dag, och det är minus 4 grader. Så man är inte riktigt van ännu vid de här köldknäpparna. Det har varit liksom 10 grader varje dag typ i månader. Men idag var boom, smack, kniv i magen. Så att, nej, det har gått här inne. Medan alla andra skyttar står och huttrar i sina torn för att det är så kallt, då står jag bara här och njuter. Nog för att jag är sponsrad av Chevalier, men deras X-Warm ställ är faktiskt något av det varmaste som finns på marknaden. Kolla länken här nedan ifall ni vill veta mer. Och idag har vi ganska gediget schema, eller gedigen meny. Vi får jaga rådjur, dovhjort, älg, vildsvin, räv, grävling. Alltså de har redan börjat. Det är så härligt med den här första smällen, vet man. Ja,
ha blykoll. Du måste ha blykoll på var varenda människa står. Så jag ser 5 stycken skyttar härifrån. 1, 2, 3, 4, 5. Och där ser jag även 2 rådjur komma ut. Så därför kan jag bara skjuta åt ett enda håll. Mot just den här skogsdungen, den här holmen. För där har jag 100% kulfång. Men skjuta mot åkerkanten här. Då ska det vara på nära håll så man kan skjuta brant ner. I övrigt är det no på den. Ja, det var ju bra. Kommer en ensam gris och min grann skytt här, min passgrann. Sköt första, men det tog lite långt bak så då kunde jag avsluta det. Och sen så sköt han ett till för det. Hundarna låg väldigt tätt så det här var ju liksom. Du hade inte lång tid på dig att skjuta det här djuret. Nej, 2 stycken. Nu handlar det inte om att claima vem var det som liksom. Det var inte min, för den kom ju i stort sett mitt emellan oss 2. Det viktigaste är ju att den är död. Hundarna markerade och sprang runt snåret. Men en hundförare var tvungen att gå in och sparka loss det, för de rör sig helst inte om de inte måste. Så då behövs det någon som går in och liksom nästan sparkar dem i rumpan. Perfekt. Kirurgiskt. Ja, det är bra. Nej, men hunden var... Kommer korparna? Kolla här direkt. Ja. Då är det dagens andra såt och vi har bytt pass. Vi stod på andra sidan den kullen nyss, men nu har vi gått över kullen och över en å som regnar här. Och nu ska det här partiet, södra partiet, drivas av. Och lite från öster också. Det här björket ska drivas av. Skogsdungen här framför oss. Och här finns det vildsvin, vill jag lova. Ja, idag vet jag förstås inte. Men det är en plats där vildsvin brukar hålla till. Så vi står ju här på gräddhyllan, om inte till och med i smöret. Nej, smöret kanske är där inne, men här är gräddhyllan liksom. Och vinden rakt i nyllet, så att det här kommer bli fantastiskt, tror jag. Nu ropar de på radion att det kommer gris på väg ner mot kanalen. Och det är här vi står vid kanalen. Men den är lång. Så den kan komma var som helst längs med den här. Jävlar. Men de har inte kommit ner än. Så det kanske finns en kanal på andra sidan. Kullen också. Ja, de gick bakåt. Mm. Ja. Mm. Är du med, gris? Told ya. Helt galet alltså. Det är fan inte klokt. Oj. Jag svär. För mycket.
var som helst, när som helst. Där, jajamensan. Men det lustiga är att allt har gått mot vinden. Jättemärkligt. Inget har kommit ut hit. Och vinden... Nu sprang den över en stor svart gris. Ner mot björken. Och där dog den. Alltså det smäller, det är inte klokt. Det är så mycket gris i farten. Jag tror det ligger 8-10 grisar hittills. Och det är så tråkigt att stå. Där inte händer någonting. Jag vill vara med. Jag vill vara med där det händer. Det är så... Jag står i frysboxen här. Fyra smällar, alltså det smäller så mycket så att jag på riktigt, det smäller. Vi har hört 20 skott, det ligger säkert 10-15 grisar. Herregud, och det, alltså det är konstigt men alla djur har gått mot vinden. Så de brukar verkligen vilja gå hit. Så vi har fått ett bra pass. Promise. Men de vill inte vara med på film. Kanske. Det var ju kul för honom att han fick skjuta. Och jösses vad det tog lång tid innan ljudet kom till oss. Men det är ju 400 meter. Men ändå. Dagens tredje sådd. Nu står vi mitt i smöret, mitt i det nykärnade, nysaltade smöret. De har precis släppt hundarna. Kommer driva norrut. Och när de har gått förbi oss så kommer vi byta pass och ställa oss 100 meter längre. Söder, norrut. Än så länge är det lugnt här, men här står vi helt själva och mitt i skogen. Ja, det ser inte ut så eftersom det är massa vägåkare. Men mitt i skogspartiet, de ska driva igenom ifrån början. Det är kalven längst bak jag skjuter på. Det första skottet tar i vommen och det andra skottet i bom. Lubbe har skjutit en älgkalv. Herregud, älg är så stort. Inte bara fysiskt utan det är så stort att få skjuta älg. Det är så sällan man får göra det. Herregud. Herregud. Älg, alkes.
Helt fantastiskt, de är så stora de här. Alltså det finns inget vilt som är så... Det är världens största känsla att fälla en älg. Alltså den är obeskrivlig. Det är så otroligt mäktigt. Men älg, alltså älg. Det är så jävla häftigt. Alltså, det luktar liksom gott. Till skillnad från många andra vilt. Ja, det gick ju bättre för jaktlyckan än att försöka hålla svordomarna tillbaka. Så glöm nu inte att om ni ska svära så svär så in i mycket som ni bara kan. Glöm inte heller att prenumerera på Shots and Pots, Sveriges första och enda jaktkanal där du får se jakt och mat varannan vecka.